Nice. Lite podcast. Yeah. Let's fucking go. Fan vad man hör sin andning tydligt. <här> <här> det behöver bli tungt nu. Det är helt tungt alltså. Man får eh, sitta så här emellan. Vid mm. sidan så här. här. Det är bären som gör den tung. Exakt. <här> <här> vad har du i lådan? Alltså kyckling, ris, olivolja och bär. Oj, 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 oj. Men bär, inte nice. Om det är blåbär det är det gott. Men där är hallon. Det är så här syrligt. Men får du inte äta hallon? Nej, blåbär. Ja, jag... Han vill ha hallon med, eller? Nej, jag tror att jag får ha vilka jag vill men det tog slut. Ja, Okej, okay, jag förstår. Mycket tråkigt alltså. Ja, men jag sa det till dig, mm. Ni hade kallt också. Mm. Då tror jag samma sak. Jag tror det var poles workout. Mm. Ris, ja. kyckling, bär och dålig kokosolja. Mm. Kokosolja det jag tyck... kanske redde upp det. Ja, jag tror det. För det, det tyckte jag var gott. Mm. Då tog jag dock blandade bär. Det tyckte jag var gott, men det tyckte inte du. Alltså jag köpte blandade bär. För Jag tänkte att det är billigt. Ja. Såhär lingon. Men lingon Nej. är inte nice. Nej. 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 <laughs> Nej. Men, för Jag kollade på bilden och trodde det var ja, men typ blåbär. Ja. För bilden är dålig. liksom. Exakt. Öppna så är det fucking lingon. Jag bara, vad är det har du råkat ta dig i gräten någon gång? Ja. Fy, jag har gjort det. Fy fan liksom. <hör> Och det är bara lingon. Det är typ fem blåbär, ja, en jordgubb och så ja. är det hundra lingon. Det liksom. är inte så konstigt. Lingon är billigt, så de kastar i det. Alltså. Ja, det är väl nån slavarbetare som springer runt och plockar. Typ. Ja, men det är lite som när man beställer thai, så får man typ 50 gram kyckling. Typ. <laughs> alltså, Fatta vad billigt det är för dem egentligen att göra det här. Men där. lådan väger ett och ett och ett halvt kilo. Ja, det är det. är men det är mycket nudlar och olja. och ja. Mycket olja. Och ja. Vad händer då? Hur mår du? Jo... Jag mår bra. Eh, precis tränat. Vad kör du? helt, eh, helt eh, ja, men, mätt nu för jag har på postworkat också. <laughs> det såg lite tungt ut när du satt och drack din shake alltså. Ja, det var lite tungt. Jag har ju börjat dricka min eh, postworkat nu bara för att eh, det blir så jäkla tufft att äta. Alltså, jag har ju 170 gram creme fries, honung, fan det jag idag, och så mango, <laughs> russin. Russin. Banan. Isolat. Vad tycker du om russin? Alltså russin är nice. Nej. Jag tycker inte det längre men jag tyckte det direkt efter tävlingen där. Då tyckte jag det var nice. Men nu tycker jag inte det är så gott. Men jag funderar på, har ni ätit dadlar någon gång? Åh oh, Det är bra sött. Alltså. Är det ja. bättre eller? Ja, men jag vet, det är, är, är jättesött. Ja för det funkar ju också. Oh, dadlar är så på. fucking gott alltså. Alltså daddlar är ju gott att prova någon gång sådär ibland, men ja. ska du äta det typ ofta, ja, det är ju hon, det. du kommer ledsna på det för det är ja, så jäkla Har sjukt. ni provat de här daddlarna som är i påsar med ja. smaker? Ja, ja. Jag har smakat dem oh. i någonting. Ja, de... Det sjuka är att de, de gör godissmaker. Ja. i ja. bottels och sura kola nappar Och det smakar som det också. Jag vet, det är sjukt. Det är chokladboll. Ja, jag vet. Man har och du smakat den? den? Ja, chokladboll ja. Jag har inte gjort det. Den är för det smakar det är det. som, som en chokladboll alltså. Arsch, det är helt sjukt. Jag tror inte macros är så dåliga på det. Det som mm. är bra med de där påsarna är att de påsarna är små. Mm. Så man kan inte äta för mycket om man bara köper en Nej. påse. Alltså. <laughs> Nej, och det är ju mestadels... Jag har ju kollat i den chokladbollar. Eh, ja. Där är det lite fett per hundra. Ja. Men om man vill typ så här, ha ja, en pulse workout mm. eller någonting, Då kan man ju bara ta en sån eh, fizz smaken. Fett goda alltså. Helt ja, det, det blir väl en sån här grej som alla kommer att tro är så här, fett healthy. Ja. “jag åt bara dadlar i en månad, jag gick inte ner i vikt”. Alltså, jag hade faktiskt en kund som jag tränade när jag körde PT. Ja. Han sa efter ett tag, Jag hade typ kört alltså, säg, typ nästan ett halvår. Mm. Han var okej okay med dadlar va?” Jag bara “visst det är okej, okay, men hur mycket äter du liksom?” ja. han, hade, han hade tryckt mycket dadlar. Alltså. Ja, fy fan. Vad, fan? Just det, vad, vad kallar vi den här podcasten? Vi har inte ens bestämt vi jag har bara kommit med mm, massa förslag. Alltså. Just det. Mm. <laughs> vad sa vi, swole... Swolechat? Swole Pumpchat? Pumpchat. Pump ja, ni, ni där ute kommer ju få veta när den här kommer ut. Exactly. Förhoppningsvis har vi en titel. Liksom. Ja, ja det, det vore illa annars. Ja. Hur <laughs> går det för dig Kimpi? Går det bra med allting? Du fan du växer på som fan. Jag försöker. Jo, ja. men Det går bra. Mm. Alltså. Ja Vi pratade ju om det. Du väger ju 12 kilo mer nu än förra gången du började din diet. Och då har du ju längre ja. off-season Du är ju ganska lång kvar. Liksom. Ja så alltså väger När jag började dieta förra gången var det typ 92-93. Mm. Men då var jag fan inte i form. Alltså. Nej. Riktigt men jag såg dig tal av nu på gymmet och det ser fortfarande bra ut. Mm. Jo, men det, det känns ändå bra. Alltså, man håller ju vatten. Liksom. Mycket jo, men mat, säkert. men jag är inte fet. liksom Nej. Jag är 12 kilo tyngre, så det känns ju bra. liksom. Ja, Det, det ser ju bra ut. Det har bara gått typ sex månader sen tävling. Så det har ändå gått så här, snabbt. Typ. Det är ju det. Om man tar hand om sin show där, mm. vilket du gjorde vet jag. Mm. Alltså då, det kan hända magi då. Under den det är helt sjukt alltså. Det är sjukt. Det är som att man går upp tio kilo på två månader och ja. man ser inte ens fet ut. Liksom. Mycket av det är ju vätska, men mm. I det stadiet där så är det ju så att man är så insulinkänslig. Man är så eh, känslig mot träning och näring och allting. Liksom, så ja. Tar man hand om den perioden så kommer man växa som väldigt mycket. Ja, alltså, jag kommer ihåg 3-4 typ, veckor efter tävling. Jag hade kört bröstpass, jävligt bra bröstpass ja. bara kommer hem. Och det, ja. festen, liksom, det är bristningar över båda liksom Efter ett sjukt. pass. liksom Det är sjukt. Det känns som att man växer för varje timme. Typ. Ja, gud ja. Och Det är också att ta hand om sin poshow. Ja. Alltså jag kan tänka mig att du också tyckte det, men man har en lång period framför sig som är rolig. Ja. Istället för att om man skulle fucka upp det, det är så här vecka. Ja, men då är det typ en-två veckor som är rolig. och sen är ja. det borta. Sen känner man sig bara blöt och fet. Ja, exakt. Det är Nej, lite där man är nu kanske. Ja. Nej, alltså man, alltså, jag hade ju sjuka så här, pass och.. Så sjuka postshow-pumps typ ja. tio veckor efter. Ja men Det var samma för mig. jävla ja, det, det är därför jag rekommenderar många att, eh, så här, om de bara ska dieta ner, eh, alltså försök att dieta ner så långt nära en tävlingsform man kan komma. För att ta del av den perioden mm. där. Eh, för att få den boosten där. Ja verkligen, speciellt om man kanske typ har kört off-season länge. Exakt. Och typ har stannat lite. Precis. Då kan det ju vara, bara komma ner och sen kunna av rebounden kommer göra så mycket. Otroligt mycket. Men hade ni också så här, så mycket tryck i musklerna så att det var, det var jobbigt att träna? Ja, det gjorde det ont lite. Liksom. Ja, alltså. Typ det gick inte att köra axlar? Nej. nej. Körde så här armar någon gång, jag bara... Ja, <laughs> ja exakt. Jag, alltså, det är många gånger som jag liksom har, ja, jag ska ta upp telefonen eller någon mm. kanske ringer eller jag ska dricka liksom. Och det har ju varit så här mm. att man inte kan få upp den. Nej, sjukt alltså. Ja, det är roligt. Då ser man bra ut. Det ser man bra ut. Ja. Saknar du att tävla lite? Eller? Ja, alltså man saknar det. precis det som ni snackar om nu. Och själva tiden efter. också. Ja. Den, är, den är ju så jävla nice. Alltså. Det är ju det det, Vart det mycket Mariekex? Så... <laughs> ja, jag har aldrig varit duktig på att sköta kosten bra efteråt. Utan man har ju spårat ur. Alltså. Ja. Och då håller man, ju formen, man håller ju inte formen i tio veckor. Man kanske man... håller formen i två-tre veckor i alla fall. Men ja. den tiden är nice. Alltså. Den tiden är fett nice. Den är nice. Ja. <laughs> ja, för det är att man kommer undan med så mycket om man vill. egentligen. Och ja. sköter, Alltså i sin cardio, sin output och så. Då kan man ju ändå komma undan med att ja, men, mm. köra två-tre fria mål ja. och så vidare. Ja. Det är också något så här, om man Det du pratar om, att köra en terms diet utan att tävla, mm. bara för att komma ner i form och kunna rebounda. Alltså, det är ju också något som kan vara jävligt bra för att få in en bättre rutin off-season. Ja, gud ja. För alltså, jag har ju aldrig kört en tävlingsdiet innan, Sådär. så det har jag, alltid varit jag har bara varit off och När jag körde en diet och sen <kör> gick in i off efter det, min rutin och liksom typ såhär, disciplin med cardio Precis. till exempel, vart ju mycket bättre. Exakt. Det är en helt annan nivå. Alltså. Jo, men Jo Det är ju så. För när man är på diet, äh, tävlingsdiet eller en diet man tar seriöst, mm. Så är det liksom, man går upp förmodligen relativt samma tid hela ja. tiden. Man kör sin cardio man tar sina steg, man äter samma tider, ja. man går och lägger sig samma tider. Man blir kan bara man, mer manisk. Exakt. Och kan man ta med sig det in i off vilket många inte kan egentligen, Nej. då händer det magi. Gärde. Och det är då som det... Alltså här, man snackar om att man kan packa på sig två kilo muskler på ett år. Mm. Det där är ju bara bullshit. Ja, 100 procent. Det är bara bullshit. Det är här, ta tillvara på den delen också under off-season. Så, så kommer det hända mycket. Mm. Ja, för alltså, om det hade stämt, då hade det gått upp så här 20 kilo fett och vatten. Ja. Och jag hade gått upp så här 28 kilo fett och vatten. Jo, men men precis. Då hade man inte sett ut såhär. Då hade man förmodligen varit jävligt ful. <här> <Exakt>. <här> Jävla Michelin-gubbe, liksom. Ja, men precis. Jo men när vi ändå är inne på det. Vad tycker ni om eh, så här, cardio på off och så? Jag tycker det är bra alltså. Ja, jag tycker också det. Alltså, så här, speciellt när man pushar upp, det blir ju att andningen och konditionen blir ju lidande. Ja. Det är som jag sa till dig, alltså, det har ju börjat bli lidande på mig också ja. nu. Eh, men jag kör ju kardio eh, och jag tar mina steg. Men man är ju inte i det läget att man vill öka sin cardio direkt Nej. heller nu. Men jag tycker det, är, det har sånt värde att ha inne på season bara för att ja men, hälsofördelarna, ja, 100%. hjärta, eh, blodtryck, allting, insulinkänslighet. exakt mår bättre. Exakt. Insulinkänslighet, och då är det hunger. Precis. Det är bättre aptit också. Ja gud ja. ja. Absolut. Alltså, det där kan dö på en dag alltså så och sen är det borta mm. hela tiden. Sen också så är det ja, alla säger liksom, eller alla men. Det är, ju grejer. Men det är bara kalorier in kalorier ut. Så mm. Även om du kör cardio när du äter ett kaloriöverskott och inte bränner lika mycket så kommer det inte göra någon skillnad. Nej. Men alltså, jag tycker typ det är bullshit. Ja, jag, tycker också för det. Alltså, jag har hållit mig i mycket bättre form mm. den här afton. Jag har bara kört 20-25 minuter cardio om dagen. Ja. Det är inte så att det täcker upp för de 6 000 kalorierna jag nej. äter. Liksom. <laughs> det är inte så att jag förbränner liksom, 5 700 kalorier om dagen. Nej, gud nej. Alltså, det är samma som man gör sig 15 minuter färre i <laughs> veckan. Ja. Och det är här, Vad bränner jag på det? Jag tror det är 120 kalorier. Ja. Och det, är så här, alltså, det andas jag ut, typ. Ja. <laughs> men det, det funkar. När, när brukar ni lägga den också? Försöker morgon, alltså. Jag Klar. försöker köra imorgon. Jag också. Morgon, för det, blir ett, det blir en väldigt bra start på dagen. Ja, det är skönt att du har gjort. Ja. Men eh, Oftast blir det så, men inte som idag. Typ när jag... <laughs> Snooza <sig. skratt> i två timmar. Det, det är det som är problemet när man är off season, att man blir så jäkla mycket tröttare. Alltså. Ah. Alltså, jag snoozar ju också nu. Svårt att gå upp? Ja, ah, Jag käkade ju frukost idag. Ah. Och däremellan mm. så ja, men, tvättade jag lite, städ och sen ja, kollar på äh, serier. Mm. Och så blir det att man somnade en och en halv timme däremellan. Liksom. <laughs> så det, du gillar att sova alltså? Ja, det, det är underbart. Är du en sån som kan näppa eller? Alltså... Ja, jag kan näppa absolut. Men mm. eh, jag är också morgontrött främst. Alltså. Och ja. jag, sover jag bara mina timmar på natten då behöver jag oftast inte näpa. Nej. nej. Men du har ju... Jag tror du har lite mer att göra på dagarna än vad jag. Har, kanske. Ja, förmodligen. Men Igår när vi var ute, vi var ute en bra runda igår. Du... Var vi borta, nej, när vi var ute och jobbade under dagen, Jaha. Mm, eh, vi var runt i Ica-butiker. Mm. Vi var ute i kanske fyra timmar, besökte 8-10 butiker. Oh, shit, vi pratade, försökte sälja in oss hela dagen. Mm. Helt slut. Vi krockade ut oss nema, alltså. hela dagen. Oh, alltså. ja, jag var så trött när jag kom hem. Då däckade jag faktiskt i soffan. <laughs> ja, ja. Det varit en timme nap. Alltså. Ja, då bra. blir det så här, man eh, fysiskt och psykiskt dränerad. Ja. Liksom. Oh, oh. alltså, när vi satt i bilen på väg till kontoret, jag höll på att somna. Alltså. Oh. Men jag bara, jag kan inte, jag kan inte somna. Det är synd om Rickard, han sitter och kör. En näpa har varit skönt ibland. Men jag kan fan inte näpa. Det. Nej det går inte. Nej. Du kan inte alltså. Jag har kunnat typ en gång av misstag när jag bara låg i soffan på en sommardag typ och bara... Liksom. Mm. Men men jag, det är ju de bästa näpsen när det bara händer. Ja, men jag, jag är inte sån som kan liksom bara, nu ska jag ta en nap. Nej, men det är ju oftast... Nej det kan du inte heller. Alltså, men det måste, det måste vara att jag ligger och kollar på serier och så bara känner jag... Ja det är att, Ja men jag är dock bara... Nej, nu, nu somnade jag in. Men det, men det är som Zac, till exempel. Han kan sova när som helst, var som mm. helst. Han kan bara... Nu ska jag sova. Mm. Ja, det är en jävligt skön egenskap. Sova ja, på beställning, liksom. Ja, då ja. Väldigt nice. nice alltså. Man önskar. Men eh, på tal om off-season, vad väger ni? Det är intressant. det vill Jag vi är helt mättas. Alltså. <laughs> Eller Elliot, hur mycket väger du? 100, oh, jag har inte vägt mig idag men 104,6 känns det som. Nära 105. Du, mm. Nära 105. Ja, det är, du, du är riktigt tung. Ja, alltså Jag har ju gått ner lite nu, så 122 idag. Men jag har ju varit uppe på måndag, tisdag där var det 123,4. Mm. Och typ runt 123. Men då åt vi sushi i söndags också. Ja. Det var bra sushi. Alltså. Ja det var riktigt bra. brulle Ja de var riktigt goda. Helt sjukt, alltså, det var liksom en, eh, ja, en sushi-rulle med kebabkött och typ kebabsås i. Ja. ja, för det var ju ett sushi-ställe i Westerås som, eh, det var vägg i vägg med en pizzeria. Ja, det var samma restaurang, för de kom in och serverade ah, pizza okay. i sushi-restaurangen. Ah, okay. oh, min första känsla var så här, shit vilket jävla vrak, alltså. ska vi gå och käka? Alltså. Ja, exactly. <laughs> det var, det var, var riktigt bra. Ja, det var Men riktigt bra alltså. Det heter orgil i Västerås ja. Det då var riktigt bra. Av Faktiskt. Men alltså det var en varm eh, sushi då. <clears throat> ja, det var ju friterat, så det var ju lite där jumman typ. Ja, Så, var en, så var en, den riktigt crispy kebab roll. Ja. Så, så den, den var ju friterad också va? Ja. ja. Ja, det var riktigt gott. Var det. riktigt nice. Låter trevligt. Ja. Låter trevligt. Vad väger du? Du har ju köpt batteriet i vågen nu. Jag har precis köpt batteriet i vågen. <laughs> jag vill inte ens annonsera vad jag väger faktiskt. <laughs> Men du har vägt det? Det är inte bra alltså. Jag har gått ner för mycket. Ja. Mm -hmm. Jag är strax under hundra. Det... Men det är bättre. Förut, för några månader sedan var du typ 96? 97? Ja, 97 var jag. Nu är typ 99? Ja. ja, där någonstans. Har det varit eh, jobbigt för dig, tycker du? att... Eh, när man gick från att du, du var ju väldigt stor ja. till att du slutade helt? typ... Mm. Det har inte, faktiskt inte varit så jobbigt. Jag, jag, jag köpte det ganska snabbt direkt. Jag insåg att ja, jag kommer inte pusha träningen, ja. maten, jag kommer gå ner i vikt. Så ja. jag, det var bara att köpa det. Alltså. Ja. Det har inte varit så jobbigt. Men vad var anledningen till att du ja, slutade? Liksom? Var det att du ville fokusera mer på företaget? och så? Eller? Ja, så främst, främst... Jag har ju tävlat i många år. Jag körde mm. i nästan, nästan tio år faktiskt Fast i rad. Shit. Uh, och Jag märkte att uh, under satsningarna så gick inte företaget så bra som jag ville. Nej, Men, det var så. Uh, jag kunde liksom inte lägga allt krut på företaget. Nej. Uh, så Det var främst det. Liksom. Uh, uh. Och jag kände också att fan, nej, jag har gjort mina tävlingar. Liksom. Ja, var nöjd, liksom. Jag var rätt nöjd. Jag uh, kände också att jag har inte potentialen till att ta det mycket mycket uh. längre heller. Nej, det är ju uh. den insikten man kanske ibland behöver ha. Ja. är det men du kom två efter Wrede, va? Tvåa, precis. Ja. <laughs> Lilla ja, alltså. ja. var, Jag sa väl alltid så här att jag vill sluta med SM-guld. Ja, det, det känns ju lite surt. Jo, det är dags. Uh... Ja, exakt. Det är dags. <laughs> 2025. 2025. Det var 2019 jag körde sist. Mm. Eller 2024. Fem år sen. Ja. Jävla alltså Det är sjukt. Ja. Alla vill ha en comeback. Det mm. måste bli bra också i så fall. Är det. <laughs> <laughs> alltså, den där frågan måste ju du få <laughs> oh. ofta. Jag kan tänka mig att det är ganska jobbigt dock. Jag tror inte jag kan göra en bra comeback om jag ska vara helt ärlig. Okay, alltså, vi, vi leker med tanken liksom, att du skulle göra det. Mm. Va, liksom, hade du tror att det hade sett lika bra ut, bättre eller sämre? Eller? Sämre alltså. alltså typ, Säg att du ska tävla om två år. då har två år på dig. Ah. Två år? Ja. Ah. Säg att du tävlar typ så här hösten 2026, 20, ja så du har typ två och ett halvt år. Alltså till att börja med så måste jag göra allting bättre <hör> mot vad jag gjorde förut. Ja, i och med mm. att jag kommer ha att svårare att bygga muskler när jag är lite äldre. Mm. Jag är ändå 35 nu. Mm. Är eh, och jag vet inte fan om jag har det i mig att göra, liksom, göra jobbet hårdare än vad jag gjorde förut. Nej. Man Nej. Var ändå, jag var ändå ganska dedikerad när jag väl körde. Jo. Så att, eh, det är den att hoppa in i det igen. Alltså. Ja, och gör det ännu. Massare, liksom. ja, den är tuff alltså. Jag tror inte det går. Nej. <laughs> speciellt när du inte har gjort det på flera år. Liksom. Och Bara hoppa in i det igen. Gå från 0 till 100 typ. Den är jobbig alltså. Mm. Det är ändå ganska bekvämt. Tränar 4-5 gånger i veckan, äter det man vill. Ja, det är bra. Mycket alltså, <laughs> kebab. <laughs> <laughs> Men du har ju lite kostschema nu alltså? Ja, du gav vi med ett kostschema. Pro projekt eh, ja. susar svett i sommaren alltså. <laughs> Det har gått helt okej. Okay. Jag följer det till 80 procent kanske. Det är bra, mm. <laughs> Nej, det är bra ändå. Ja. Du får bli min nya träningspartner sen när Tim drar och flyger till USA. Just det ja, det har varit bra för mig i alla fall. Mm. Jag kör hela tiden va? Ja. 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 Förutom när han är iväg och jag är på grejer. Ja. Men vi kör på hela tiden. Jag har inga andra kandidater riktigt. Nej, Det måste ju klicka och det måste vara helst någon som har samma träningsschema. Och han har inget, så då kan jag bara... <här> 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 jag, jag funderade jag på Ness, men han kör fan aldrig överkropp, så det funkar Nej. inte. <här> Nej, det är ju det. Plus att jag, Ness, han är, ju, han är väldigt sån att han vill köra sitt egna liksom också. Och han är fucking lång. Ja, det... Han är ännu längre än Tim, och det ja. kan bli problematiskt ibland. Alltså. Jo. När jag och Tim kör smittskotts, det går inte. Typ. Ja, men det kan, jag, det kan, jag, det kan det. <här> Tänk att köra med Jakob liksom. Ja. Katastrof. Men hur är ni? ni känner, känner du alltid för att köra med partner eller gillar du att köra själv också? Alltså, om det är någon jag klickar bra med som jag tränar bra med, då är lätt. Alltså. Mm. Jag kör gärna med Tim varje pass. Det ja. jag... blir bättre pass. Alltså. Jag, jag gillar... tror jag är tvärtom där. Så jag gillar att träna själv. Ja. Men jag kan tycka det är nice att träna med någon ibland. Ja, Så, ja, alltså, så länge det är så här. om man har en bra vibe. Liksom. För jag och Tim går in och tränar och då tränar vi bara. Ja. Och vi har samma upplägg. Och vi vet hur vi ska passa varandra bra. Liksom. Ja, alltså, Det är ju så, allting ska klicka. Liksom. Man ska veta hur mycket man ska prata med varandra. Ja. Hur man ska passa. Liksom. Man, ska inte, man ska inte dra upp vikten den och så vidare. Men sen också så här, den här grejen med.. Det skulle inte jag palla. Att, um, om någon partner kommer sent och sånt. Nej, Det är nice, för vi är alltid on ja. time. Jag hade inte alltså, klart det. Alltså. Nej, för fan. när man ska sitta och vänta där. För man har ändå tajmat allting. Det är den. Nej, alltså vi, vi är alltid synkade. Liksom. Mm. Vi, är alltid där, typ. vi säger start 17.30, då är vi båda där kvart över. Ja, det är så det ska vara. Men alltså, för fan, Jag har ju tränat med folk som är 40 minuter sena. Man bara, hallå? Ja, men det är så här, <laughs> vad fan håller du på med? Det är skitjobbigt. Det är ändå mycket som behöver klaffa för att man ska ha en <laughs> år, alltså. ja. så är det. det går inte annars. Och nej. folk som pratar för mycket. Det är bästa. Vi båda vet. Ja, gud. Fy <laughs> <laughs> fan, alltså. Och de som känner att de alltid måste säga någonting ja. hela tiden. Håll alltså. bara tyst och träna. Jag är för att träna så var verkligen. Så Jag tränade med någon förut. Jag bara pratade bara, pratar, pratade. Pratar. Jag, jag var helt lack. Alltså, jag bara, vi kan prata efter passet, kör. Ja. <laughs> Eller så var det helt tyst. Alltså. Ja, jag vet hur du menar. Ja, Men då. ja, för Det måste ju också vara någon som är ändå relativt på samma nivå som en själv. För det man vill Island, inte ha också. någon som man ska på och lära. För Det är då frågorna kommer. också. Och så typ Jämnstarka är fan viktigt. Ja, det är det. Typ jag och Tim är ändå ganska jämnstarka ja. i det mesta, vilket funkar. Jo, men Jo, Det märkte jag när vi körde push. Ja. Då var ni, ni tog samma vikt i det. Ja. och Det är ju det är bra. Annars ja. blir det jävla jobbet Det blir ju det. Alltså, så här, lasta av och lasta på. Ja, så att man kör, kör ben. Liksom. Den ena ska ha 300, ja. den andra ska ha 500 i benpressen. Liksom. Ja, det, det blir jag tar det här viktigt. som en komplimang. Alltså. Du vill träna med mig. <laughs> nice. <laughs> och det, klickar bra. det betyder att jag är stark. Men du är stark. Ja. Och vi yes. jobbet samtidigt. Exakt. Du var ju jävligt stark i böj minns jag. Ja. Oh, oh, helvete. Där alltså. Om jag ska vara helt ärlig. Det är någonting jag saknar. Oh, frontböj. frontböj. Fuck vad det var kul att köra knäböj alltså. Kör du inte 190 i frontböj? Ja. Exakt 190 i frontböj. Det, det är bra ändå. Alltså, om jag kör då, 80 i frontböj. Jag är ju fan helt förstörd alltså. Då räppade du det också va? Nej. Jag gjorde en etta, eller? Jag gjorde en etta tror jag ja. faktiskt. Men, Men jag nu... minns att du räppade mycket också. Därför <coughs> för mig. Mm. Fan skit. Mm. Just i frontböj liksom. Men vanliga böj? Vanliga böj kan jag knappt köra längre, jag får ont i ländryggen. Vad körde du när du körde? Uh, som bäst var jag väl uppe på, jag var uppe och nosade på 2,50 men jag körde väl... Uh, alltså jag kunde räppa många på typ så här 200. Fan, jag bra. kunde göra upp mot 20 rep på det. Alltså. Åh, heller. Ja, det är ju jävligt bra. Det var det jag var bäst på. 20 reps på 200? Ja. Högreps överlag för uh. ben liksom. Ja, nej. <laughs> menar, typ så här, 2,20, en 10, om ja, en sån där. Ja, det är bra ändå. Det, det är var stadigt alltså. ja. Du var ganska stark i bänk också. Ja. Tills jag höll på att slita av bröstet. Så. Ja. ja, alltså bänk alltså. Men jag tror att ni körde det vi, vi, vi kör ju bänk när vi har gjort det jag den senaste det. veckan. Jag vågar inte det alltså. Men det är inte så farligt. Alltså. Nej, jag var fett jag rädd första passen. Mm. Men det känns fan bra. Man ja. connectar fan bra med den. Jo, nej alltså. Men vi går inte Men... tungt heller. Ni Kör ni ens en förstövning eller? Ja vi kör en fly sen kör vi den Ja så skulle du också gjort fly först Och sen den i så fall Men då kör vi också liksom Vi kör så här en tia på en bekväm vikt ja. Som man alltså man har ett par reps in reserve ja. Sen kör vi en nia Kanske lämnar en i tanken Och sen kör, mm. kör vi typ en Sjua, åtta Där vi inte lämnar någonting Nej. Så det blir inte så jävla mycket vikt liksom Nej för det vet jag att eh, När Patrik drog sitt bröst Ja Han körde ju Smith typ Ja Och han körde det som förstövning Ja och han har ju sagt det efteråt, att han önskar att han körde peck innan ja. som första Han var ju så stark och så körde han typ ja. 160-180? Ja exakt. Det inte roligt. Och det är det, när man drar brustet. Det, det, alltså det förändrar det fysiken i fysik, det det ju. Ja. Det, Tyvärr. Ja. Nej, så jag, när jag kör bröst så kör jag väldigt mycket maskiner. eller mm. kör bara maskiner. För jag vågar fan inte alltså. Nej. Och det är också för jag, jag blir ju ganska stark i bröst också. Det är den. Jag hade typ inte vågat köra bröst om jag, var så, alltså, äh, bänk om jag hade varit så nej. stark i det. Liksom. Nej. Nej. Varför sliter man alltid av bröstet just i <hör> bänkpress? Jag fattar inte. Alltså, är det jag för menar, att man kör för jävla tungt? Förmodligen för att, så, att du så, alltså, om det blir för tungt, ja. att armågen åker ut. Ja. Plus ja. att så här, om du siktar fel, typ hamnar här uppe när du ska vara här nere. Ja. Mm. Sånt kan göra stor skillnad också. Exakt. Det händer ju liksom inte riktigt i den maskin att smittan råkar åka upp hit. Nej, <laughs> nej. Så det är väl kanske mycket därifrån antar jag. Ja jag tror det. Och ja. att folk av någon anledning går så jävla snabbt ner i en bänk ja. jämfört med en maskin. Och så, att så fort de. det är bänkpress, då jävlar ska de bara ja, Och Då ska liksom. det gärna vara en, ett eller en tre eller ja. något exakt. Det är ju den liksom. Läskig alltså. Jag är fan rädd varje pass. Ja, det är... Alltså, Nån gång, så, det känns ju som att någon, någon gång kommer man ju slita någonting. Men, men det, säg inte så. Nej, men det känns så. <laughs> säg inte så. Och så oh, fan. Då kan man väl fan slita typ en eh, muskel i underarmen eller nåt. Ja. Om, om du måste slita av en muskel, vilken, vilken sliter du av då? <laughs> då måste du välja en. Ja, jag den kanske får ännu bättre pik. <laughs> ja. alltså, jag tror fan det hade varit handsfrings alltså. Nej. Jo för att... Eh, I first, de blir inte så deformerade. Ja, nej alltså, jag tror att det fortfarande kan se bra ut. Kolla Nick Walker. Ja men kolla också Chris också. Ja. Det ser bättre ut på honom på grund av det. Ja. För det är inte samma sak som en, en bröst eller biceps, kan också nej. se faktiskt. ut. Exakt. Det, är sant. det är fan sant alltså. Ja. För det är typ, man flexar inte riktigt den på samma sätt. Nej. Du bara spänner den lite bakifrån. Exakt. Så länge det inte fuckar typ. Och då kan du alltid bara byta sida. Precis, jo. Fast det är jävligt svårt att göra. Ja, det är svårt att byta sida. Får <laughs> man dra den dåliga i så fall. Ja. Nej, det är typ därför jag inte kör rumänsk, alltså. Nej. Jag har, jag, aldrig, jag har haft det typ en gång i programmen. men jag är glad att jag inte har det längre. För Det känns som man ska dra mot varje gång. Alltså. Du kör inget typ alls? Eller? Jo, bara vanliga mark, mark ja. och kronlyft. Liksom. Var lägger du den marken? Är du på, eller eh, på rygg eller benpass? På rygg. Så skulle jag också gjort. Men alltså, så här, raka mark. Ja. Det känns bra men det känns fan läskigt. Alltså. För att man får så brutal stress. och sen är ah, fan, snart kommer det gå av. Liksom. Mm. Det är därför när jag kör SLDL, så, um, jag har ju alltid plattor under. Mm. Och det är bara för att uh, inte få den stressen. Alltså att det, det ska hänga. liksom. Ja. Utan att uh, man uh, stannar där och sen går upp igen. Ja. Det är inte där man sätter, folk drar av handtricks. Nej. Exakt. På tal om Nick Walker, vad tror ni om honom i år? Bra, ja. alltså. Han ser bra ut alltså. Han ska ju köra New York Pro nu. Han kommer ju vinna den med bravur. Den kommer han ju vinna såklart. Ja. Alltså, Vilka ska köra den? Det är ju.. Tony Burton. Burton men han har inte en chans. Han ser ut som en bebis jämfört med mig. Ja. <laughs> Helt liten alltså. Ja, jag vet, han är, han är bra dock. Han är bra men alltså, jämfört med honom.. Ja, det är... Gud, ja. Herregud. Så den kommer han ju vinna. Vilket... <laughs> att han kommer till Olympien igen. Uh, där är det egentligen han mot Hardy eller Derek. Typ. Ja, så, jag, tror, jag tror han kommer slå Samson. Ja, det tror jag också. Ja. Samson slog honom på Arnold, mm. men uh, Nick har väl blivit mycket bättre. Alltså. Ja, Det tycker jag också. Och, uh, det är många som har sagt eller trott att om Nick hade kört nu, Olympia, då hade jag använt Ja. Och det är här, ja kanske faktiskt. Kanske alltså. Skulle kunna vara så. Ja. Alltså de updates han ut sen, eh, som var typ några dagar ut. Det är så jävligt bråttom. Sjukt det ja. alltså. Typ hans bästa någonsin. Och man gillar ändå honom alltså. Så man hade ändå tyckt, för jag vet inte om man gillar Derricks lika mycket liksom. Det känns... Alltså personlighetsmässigt eller? Oh, ja, exakt. Ja. Han, alltså han är... så Såhär, på sociala medier typ. Mm och vad man får för bild av honom. Han har inte liksom, jättemycket personlighet. Nej, precis. Det, alltså, det, sånt gör så jävla mycket. Om ja. man vill att personen vinner eller inte. För det är en annan grej, alltså, när man träffar Derek. Mm. Han är fett trevlig. Alltså. Ja, du har gjort det eller? Ja, ja, vi körde ett pass med honom i uh, Tampa. Ja, Skittrevlig kille. Liksom. Ja, jag kan tänka mig det faktiskt. Men på, så man, han har liksom ingen personlighet Nej. på sociala medier. Och Sånt är så viktigt egentligen. Nick ja, har ju det. Han har jävligt stark uh, personlighet på sociala medier. Gud, ja. Som många gillar också. Precis. Ja, det blir vi glada om man vann. Ja, det hade varit kul att kolla på den olympia. Var det där på plats. Ja. Fan, Vi snackade lite om det häromdagen. Ja. Att ä, åka på den. Ja, Tänkte kolla om du vill åka med. Ja, det hade vi varit nice, alltså. Flyg faktiskt. var inte dyrt alltså. Hur mycket kostar det? Tur och retur, vi hittade för typ fyra och fem, fem per person. Fan vad sjukt. Det. Ja. ja men då gäller det i så fall tror jag, att man ska boka i tid. Ja alltså, om man skulle boka nu eller om någon månad så då kommer vi undan på typ så här, Flyg retur per person typ, någonstans mellan fyra och fem tusen. Ja, sen kan man ha Airbnb. Airbnb kollar vi, det är, alltså, säg att man skulle boka en Airbnb för typ dig, mig, och, eh, Vrede och Rickard till exempel. Ja, exakt. I typ, eh, man att man är där tio dagar. Så man är där eh, hela veckan plus några dagar. Ja. För man vill ju inte bara vara där en vecka. Man vill skapa content och så också. Ja, men bara ha roligt. Liksom. Det är ändå Vegas. Ja exakt. Och det är ju en fan lång flyg alltså. Ja. Alltså när Airbnb skulle gå på typ ja, 3000 kronor natten, 2000 kronor natten. Ja. Totalt liksom. Ja. Splittade det på fyra, det är inte så mycket. Nej, det är det inte. Ja, det hade varit fett kul alltså. Ja. Riktigt nice. Alltså, bra flygpriser. Var det runt 4-5 Ja, det är helt sjukt. Alltså. Det är sjukt ja. Om man skulle boka nu, kanske inom en månad. Ja, sugen. Jag är skitsugen. Alltså. Jag tror det dyraste bara kommer biljetterna. Det <laughs> tror jag också. Men, Precis. men alltså, om men. allt annat är så billigt så är det typ värt det. Har ni någon insikt i vad biljetterna kostar? Jag vet, nej, för alltså, jag, var bara, jag var på Olympia 22. Ja men då fick du det gratis väl? Eller? Vi, var, vi var inte på... Just det, var vi var, var på i huset och kollade huset, så så här, Watch just Party. Men jag pratade med folk som hade biljetter som de ville sälja, sälja sina biljetter till folk. Ja. För att kunna vara med hemma i huset och kolla med ja, alla okay. människor. Så det var några som sålde sina biljetter till några randoms. Liksom. Mm. Det var här vanliga alltså vanliga basic-biljetter, ingen vipp, ingenting. Mm. Bara så här typ ståplats, långt åt helvete. Okay. De, de sålde två biljetter för typ 20 lax. 20-25 tusen typ. Helvete. Jag tror det var dock de här, dagen innan tävlingen. Jag, jag tror de här biljetterna kommer, att tjäna, det kommer att sälja så här styck, tror jag. eller hur? Vad menar att, man, du? att man köper en finalbiljett för lördagen, ja, typ. en exakt. finalbiljett för söndagen. Ja, Prejudging-biljetter behöver du inte köpa för det är ju i export. Allt du behöver är ett expopass typ, som kanske kostar jävla, några hundra. Det beror helt på vilken plats man vill ha tror jag. Ja. Du kan få en hyfsat billig biljett men då kanske man är lite längre bak. Ja. Alltså, det, jag vet inte om det spelar så jävla stor roll om man är nära eller inte. Det är ju coolt att bara vara där och få känslan. Liksom. Ja. Mm. Alltså höra när de ropar ut upp typ. hör alla skrik. Man har ju skärmar också. Sen är det presskonferenser om man vill gå på ja. den. Mm. Ja men också bara se alla. Alltså, ja. Fattar hur mycket personer man ser som man följer liksom. Mm. Mm. Då kan man dra och träna på riktigt bra gym också. Ja. Dra och träna på Elevation, dra och träna på dragonslayer Lair. Det är ja, kul. Det har varit fett, alltså. Men dragonslayer Lair är fan litet alltså. Jag har hört det också. Hörte. Skitlitet. Det här är ju större. Ja, har du varit där eller? Ja vi var där och tränade. Var det mycket folk? Det var helt packat alltså. Ja, fan. Det var typ två dagar innan Olympia. Ja, jo, då blir alla var där med träningspartner. Med sin tjej eller kille, med coach och typ två kameramän var. Det var fan helt sjukt alltså. Då var det så pass att man inte kunde träna? Typ, eller? Ja, det, jag, tror, jag körde bröst, körde typ, eller axlar, körde typ fyra övningar. Det ja. tog typ en och en halv timme. Alltså. Det, det är typ sånt man får köra, typ axlar, så Men man det man kan typ. Ja, ja, men exakt. Ja. Men fan, då, var, då körde Ramon med Brando där. Ja. De körde rygg. Mm. så alltså, fuck var Ramone är stor. Ja, jag kan inte mig Nej, alltså han var större än Brando. Ja, ja. De stod bredvid varandra och jag bara, vem av dem kör open liksom? Ja, det är sjukt alltså. Mm. Sjukt alltså. Ja, helt synd alltså. Vet du inte om han har insikt i hur stora de är? Alltså såhär... Nej. Det alltså, såhär typ, om vi säger till Chris Bamsley typ. Mm. Hans svagaste musikgrupp är ju Armar. Fast, stora armar förmodligen. Ja, alltså så här, för många säger att jag har stora armar, han är ju förmodligen bra mycket större än mina. Ja. Ja, eller lika stora typ. Men när man står bredvid de andra så är det så här. Ja, men det är Precis. <laughs> Nej. Men har varit fett faktiskt. Det har varit roligt som fan. Alltså. Och Vegas är en nice stad. Det är fan kul. Det har aldrig varit i USA faktiskt. Så. Nice, alltså. Du har väl varit i USA ganska mycket med Victoria? Mm, faktiskt, jag har varit där eh, fyra gånger. Var jag där. Jag var där fyra år i rad faktiskt. Vegas mm. har jag varit två gånger. Jag har varit på Olympia en gång också. Mm. Vilken Olympia var det? Vilket år var det? Alltså? Var det när Phil förlorade? Någon gång när Phil vann. När han vann? Ja oh. det hade jag velat Nice. Alltså fan, man, man uppskattade inte hur bra Phil var. var. när han väl mm. var, liksom. Fuck vad bra han var. Alltså. Alltså, det är en sjuk grej som jag, alltid, alltså, som jag aldrig kommer glömma från just den Olympian. Eh, vi hade köpt sånt här vip-paket. Mm. Då, då ingick allt. Ja, jag tror faktiskt vi la tio lax. Alltså. <laughs> eh, då hade vi jättebra platser. allt ingick. Vi fick gå på Minstern den här middagen, ja. middagen som var efteråt mm. eh, med <clears throat> de som hade tävlat. ja fan vad häftigt, alltså. jag och Sebbe sitter vid ett bord. Ett runt bord. Det finns en plats bredvid mig ledig. Phil kommer med sin bricka med mat och frågar är det ledigt här? För jag bara, jag vet inte vad som jag svarade. Jag vart typ helt stum alltså. ja, Satt han sig? Nej det var någon som vinkade bara, så gick han bort ja, fint. Du skulle bara yes. yes. Men vad Fan det hade varit fett stelt alltså. Ja. Äh, ja, jo, men alltså då... Det vart såhär, shit, okej. Okay. Ja, okay. Han har precis vunnit Olympia, nu ska han sitta bredvid mig och käka mat. Smakar det gott? <laughs> Sen är inte jag jättevass på engelska. heller. Sånt. Nej, då blir det svårare. Alltså. Oh, det är den, alltså. Det har blivit bättre nu, men då var jag inte bra. Alltså. Nej. Nu är helt det ändå helt okay, alltså. Man tar sig fram. Alltså. Det, för, det blir ju mer man pratar. Liksom. Bättre än din brorsa. Ja. Oh. det där. för fan, vad roligt. Alltså. Oh, vi var på en restaurang. Han skulle beställa lava ja. Lava oh, som efterrätt. Så han sa, Two lava kaka. <laughs> <laughs> det Var nog de med kaffet också? eller? Uh, empty coffee. Det empty. <laughs> kaffe, kaffe, var tom. liksom <laughs> <laughs> Empty coffee. <laughs> ja. Det var roligt. Alltså. Ja. Nej, det hade varit fett som fan. Mm. Ja, faktiskt. Jävlar vad coolt. Och dra till Spanien nästa år också. Ja. Eller var det nästa år? Ja, är det är i, mm. ja, i år. Just det, på vintern. ja Just det. Mm. det hade varit fett också. Flytta till Spanien några månader. Mm. Skönt gäng alltså. Hyra hus tillsammans. Faktiskt. Det finns bra möjligheter där alltså. Ja. Det är inte allt för dyrt heller. Nej. Nej. Vi hade förmodligen levt billigare i Spanien än här. Ja. Garanterat. Ja, ja och är så de, dyrt och... de möjligheterna som det skapar upp. liksom att ja. jag menar, Till exempel ha dig där hela tiden. Mm. Alltså, skapa content. Det blir ju så liksom att som atlet, och även för företaget. Att ja. Ju mer vi atleter syns desto bättre kommer det gå för företaget. Ja verkligen. Och så vidare. Aj, fan vad kul det hade varit. Vi får kolla på det alltså. Där skulle man vara taggad på att göra mycket content också. Ja. ja det är bra väder, det är fint, bra gym. Exakt, alltså, Det är så mycket mer man kan göra då än att göra gymcontent. Ja. Alltså, när det är bra väder ute. Och... Ja. Sen man kan göra roliga tiktoks. Och... Alla kommer bara vara på bättre humör också. Exakt det är ju det. Jag, jag minns dock, för jag bodde ju där ett tag, typ tio mm. veckor blev det, ja. sen kom ju corona. Jag minns dock, för jag var ju på diet då, ja. att eh, jag tyckte det var svårare att dieta där faktiskt. Svårare? Ja, för Jaha. att det var typ att man ville, man ville vara där och liksom uppleva och, och alltså leva det ja. livet. Liksom, Ute och käka på restauranger och hela den biten. Jaha, liksom. jag fattar. Det minns jag att jag tyckte var ganska tufft. Började du dieta när du hade kommit hit eller detade du redan innan? Nej, jag började det när jag var där. Ja. Ja. Um, men jag tror också det, det vart så för att jag inte var så sugen på den dieten heller. Ja, jag var, var inte taggad. Nej. Nej. Så det kan ju vara det också. Jag kan tänka mig om man har rätt feeling innan. Liksom. Då är det ju såhär enkelt att ta steg, man mår bättre. Mår bättre. Ja. Det är som såhär... Det är fint väder, maten Precis. är billig, Exakt. bättre gym. Precis. Ja. Nej, för det är ju... Eh, alltså, miljö och sånt, det gör så jävla mycket för en, Ja. det. För eh, ja, men hur man mår och träningsprestationer. Ja. säger att vi inte skulle kört på det gymmet som vi kör på nu. Mm. Utan vi kör på ett SCC till exempel. Mm. Alltså, vi hade inte varit lika bra. Det kan jag Nej. lova alltså. <laughs> Nej, inte en chans. Alltså. Nej. Bara att köra techno-gym? Typ. Ja, men precis. Alltså, sånt mm. spelar roll. Nej, men det gör Oavsett det. vad folk säger. Ja. för eh, Miljö hur, spelar roll. Hur är gymmen då, typ i Marbella? Jag bra. har bara varit på en alltså. Jag har varit på M13 också. det Där det, är är det jag mest, gjorde för vi bodde ju nära ah. där. Det var ju bra. Varje. Har de så bra maskiner Ja, jag, jag gillar deras hack som fan. Mm, för det ser ut som ett riktigt gym. Real Club, det, ja, det är ju ett riktigt gym men alltså det är fan lite, ja, jag är lite B. Det, alltså. ja, jag gillar inte det Maskiner Maskinerna är sådär, så det är ja, vikter överallt på marken. Ja, och så här, Varje pass jag haft där egentligen har varit så här, inte Nej. så bra egentligen. Nej. För att det har varit det är så mycket influencers. Det är för influencer är... ja. Exakt. Alla bara springer utan tröja, man bara, Hallå. <laughs> Ja, men det blir att man kollar mer än man tröja, <laughs> ja, det man tränar. Snygga brudar. <och laughs> men alltså... Tappar jag nåt? Tappar din snusdosa, tror jag. Ja, det, är det. Ja, det ligger under Viktor. Nej, den ja, är ju här. Ja, ah, Det var du som ja. tappade din snus. Nej, men alltså... Nice boys, mannen. Det som är bra med Spanien där de lägenheterna är väldigt stora. Alltså. Ja. Ja. Alltså, det är alltid tre och fyra alltid fyror. Typ ja, och en trea är ju en fyra. Liksom. Ja, ja, vi, vara... vi hade en ja, tvåa. Mm. Och då var det ju... Då var det två sovrum, ja. vardagsrum och mm. Och så var det två toaletter till oss var. Ah, ja. Så det är ju en trea. egentligen. Ja, och den lägenheten den var fin. Alltså, riktigt fin, Bra utsikt. Och då, nu, nu vet jag att det är dyrare nu. Men då, detta var i 2020, då betalade vi 12 000 ungefär i månaden. Mm. Och Det är inte så mycket, som man är två pers, Och Det är ändå i Marbella. Precis, och det var i centrum av Marbella också. Ja, Vi hade avstånd till M13. Det är nice. Mm. Det är jävligt nice. Fan, man blir sugen alltså. Ja. Jag har faktiskt kollat runt lite. Jag har sett 3 och fyror, mm. alltså nyproduktion, skitfräsa, för typ 15 000. Tänk om man hittar det är är också också på fyra pers. Ja, ja men är fyra pers då är det ju helt klongrent. Det är ju typ såhär 3 5 i månaden. Ja, ja och jag betalar 9 4 nu liksom. Ja. <laughs> ja. Alltså, tänk för nytta liksom. Ja. Ja, fått att bo billigare och bo ja. i Spanien. I ja, exakt, man har stor lägenhet, bra väder och man pröjsar 3000 var för hyra. Ja. Och typ så här 2000 för mat. Ja, för det är billigare med mat där också. Typ hälften alltså. Jag har kyckling och kostar typ 50 kronor kilo. Typ. Ja, om det är dyrt. Ja. Alltså det kall och Klaran kostar en kyckling typ 40. Mm. Ja, sjukt alltså. Samma med kött. Rött kött typ så här 50 kronor Men ja, Det är så också? Ja, det är helt ja. sjukt. Alltså. Hur är det vädret då? Typ om vi säger december, februari? Typ Marbella bra. tror jag är ganska bra. Alltså. Ja. Folk som bor där ser ut att ha det rätt soft. Liksom. Så här när det är vinter. Ja, jag tror att det är... Kanske inte sol och liksom 20 grader men... Nej, alltså jag tror att det är så här om man jämför med en svensk vår typ. Ja. Kanske lite regn, liksom, men det är inte ja, så att det är såhär. Inte såhär. Nej, men idag har det varit skönt faktiskt. Det var ja. ju 10 grader. Är det så? När jag kollade på när jag drog till gymmet vid tolv typ. Tänk man är glad för 10 grader alltså. <laughs> jag gick ju utan jacka då. Jag hade bra. på mig hoodie bara. Tänker man nu är det jag Det är liksom 6 grader mer än vad det är i kylen. Och det är sommartid på söndag också. Ja, ah, just ah, det. Shit. Då, det. Då får man sova en timme mer. Ja. <laughs> det är där har jag fan aldrig fattat, varför man ska hålla på fram och tillbaka. Nej, menar, varför bara, kan man inte bara hålla det som det är? Är det så hela världen, eller är det bara vi? <laughs> jag vet inte. Det känns som en svensk grej, alltså. Det känns som det är bara är vi. Alltså. Ja, det känns så, alltså. <laughs> Myck, vi har mycket regler, mycket skatter, <laughs> mycket konstiga saker för oss. Sven Sverige är ju bara kast och in, Riktigt Riktigt riktig skitland. Alltså. <laughs> <laughs> Tyvärr, alltså ska man göra? Man är ju ändå född där. Oh. Men det hade inte varit helt fel att spendera typ tre månader i Spanien alltså. Nej. under vintern? Alltså, tänk, tänk Sverige från eh, äh, Spanien från typ så här, november till mars-april mm. och så Sverige från typ april till oktober. Det är bra. Mm. Det är fan perfekt. Ja för det är ju där. November, då börjar det bli tråkigt här. Ja, September-oktober är september och oktober ändå nice. Ja exakt. Men december så... <hör> börjar man tröttna, I januari är man sjukt trött på det. Mm. Och framåt också. Februari är man totalt deprimerad och vill nästan ta ja, livet av sig. Ja, men typ alltså. Det är typ nu slutet av mars man börjar se ljuset lite grann? Ja, jag gick ut häromdagen härifrån och jag bara, det är lite solljus. Jag satte på en bra <hör> låt, jag bara, livet är bra ändå. <hör> <hör> brukar ni få såhär, så här, att ni blir lite mer nedstämda och deprimerade på vinterhalvåret? Ja. Typ. Skojar eller? Ja, jag har ju aldrig fått det, men jag fick faktiskt det i år. Alltså. Är det så? Ja, typ. Det var väl i januari och februari, typ. främst februari tror jag. Ja. men Då var det typ så här att jag var otaggad på livet. Liksom. Ja. Jag ville inte göra det jag håller på med. Jag ville inte, alltså, allt jag ville göra var att ligga hemma och kolla och sova. Typ. Ja. Eller, så här, jag skulle inte säga att jag aktivt känner att så här, nu är jag deprimerad för att det är vinter. Nej. Men jag känner så fort det blir bättre väder, känner jag shit vad mycket bättre jag mår. Mm, då mår jag bättre. Exakt, ja. så känner jag också. Ja. Men det är inte så att jag aktivt känner att shit så så vad dåligt jag mår. Alltså jag, jag har liksom alltid kvar drivet så över vintern. Ja. Men mm. så fort solen tittar fram. Det, det är som en annan man, har värld. Det känns som att allt bara boostas. Mm. Då blir man bara ännu bättre. Ja. Ja. För för det var faktiskt första gången jag kände så. för Jag har ju alltid tänkt såhär, folk säger att man blir deprimerad på vinterhalvåret. Och jag bara, men, nej, varför ska man bli det för? Ja. Men nu var det faktiskt första gången jag som jag blev det. Tyckligt, alltså. ja. <laughs> nej, nej, det är, men nu, må, nu är det bättre faktiskt. Ja. Det har varit en period på typ en månad. Där. Bra, har gått hos psykolog? <laughs> <laughs> nej. Jag vete fan varför jag kom tillbaka. Jag, alltså, jag tog bara tag i mig själv typ. Mm. Det är också så här, hur det vart, att jag.. Ja, men, under dagarna eller helgerna, typ, så jag drog ut på måltiderna, jag jag pallade inte liksom. Nej. Sov längre, mm. men kanske tog en extra bil och dag Men sen så blev det, liksom, jag kan inte hålla på och så allt för länge. Nej. För jag har ju ett mål att liksom, ja. komma till. Också typ såhär med kardion, ja, det jag märkte jag så jävla tydligt när det blev höst och ja, vinter. Precis. Det är det. Hela dieten och efter dieten, åtta veckor eller nånting. Inga problem. Men så, här, så fort det blir mörkt och kallt på morgonen. Så här. Då blir det att man vill sova extra. Liksom. Ja, men så men fuck ska jag gå upp? Liksom? Ja, det, det är ju just... helt grått och mörkt. Exakt. <laughs> ska jag gå ut i gymmet? Nej. Nej. Jag är ju dock eh, löpband hemma så jag kör där då. Så jag har en cykel hemma också. Ja. Men det är så här, jag kommer upp till typ 110 i puls som är så hårt. Ja. Ingen motstånd. Ja men också liksom. stegen alltså. Stegen, så här, jag har ju typ 10 000 steg per dag. Mm. Vilket man får ganska mycket här i Stockholm. Ja. När man går fram och tillbaka till tunnelbanan och sånt. Ja exakt Men mycket av mina steg under vinterhalvåret har varit att jag går fram och tillbaka i lägenheten. <laughs> <laughs> ja, men så här, tänk att gå ut på en promenad. Liksom. Ja, men det är så här det är hela, hela processen med att man ska ta på sig, ja. Och man ska gå ut i kylan och sen ska man ta av sig. vantar ja. ja men precis. Nej. var inte nice. Vi löser det här. Marbella löser det här. Ja. Spanien alla fall fan, Vi kommer ha 40 000 steg om dagen och bara må bra. Alltså. Ja. <laughs> nej, så Nej, Jag har att i, jag tror det är två år i rad under sommaren. just det, för du körde SM 22. Och sen ja, nu. Nej fan det är tre år i rad. för det var i, Jag skulle kört SM 2021 också. Just det. Som Abras har ju ut. Sen så. 22 och sen 23 nu. Och då har det ju varit att jag, typ... Andra och tredje året där jag är känt och bara, fan, nu är jag att nu på jag inte är en sommar till. Så nu nästa gång blir det i vinter. Ja. Men jag tror att det är enklare att dieta på sommaren. Mm. Eh. Men det är säkert så alltså man, man tänker på sommaren, fan vad jag jobbar det är att dieta nu under sommaren. Ja, men när man, man, man gör det under vintern så, så tänker man säkert, fan vad nice att dejta under sommaren. Ja, säkert. Men, men då kanske du dejtar Marbella? Alltså då. Ja, jag vet. då kan du dieta under sommaren, typ. Och sen Precis. komma hem till sommar. sommaren. Om vi är ändå är inne på diet, liksom. har ni några bra diet och så. Det finns mycket. Alltså. Ja, det finns jävligt mycket. Jag, jag ska... är ett. Äh, ja. Det är framförallt att skjuta på måltiderna. Alltså, mm. så här, skjut på målet så långt du kan. Ja. För man vill ju inte hamna där att man är klockan är åtta och man har sista målet då. När det suger. Ja, exakt. Så jag brukar alltid säga, jag kör min cardio, jag kommer till jobbet. Och eh, när jag är väl är på jobbet, jobbat lite, typ en halvtimme, då äter jag mitt första mm. mål. Och då är klockan typ nio. Det är rätt nice. Checka första målet vid nio, tio typ. Ja. Det är fan bra. Det är ett bra hack. faktiskt. Vad kör, såg du när du dietade? Mm. Hade du några hacks? Nej, alltså, jag känner igen just det där som du sa. Alltså. Mm. Ja. Verkligen flytta fram måltiderna. Alltså att, så att När man kommer där på kvällen, bara “fuck, jag har två mål kvar”. Alltså. Ja, det är nice alltså. Ja. Och kunna somna ändå lite ja, mätt. Liksom. Exakt. För jag har ju alltid gjort så, och jag tror det kommer från dieten, mm. att jag äter mitt sista mål och sen så borstar jag tänderna och lägger mig. Så jag äter liksom inte en timme innan eller så. Ja. Som man egentligen ska, det är ja. egentligen det bästa. Men jag bara äter, borstar tänderna och sen går och lägger mig. Ja, jag brukar också göra så. Ja. Jag, jag gör så nu också bara för att det blir sent. Ja men det blir ju så. Men ja, det är ett bra Sen vätska. vätska mycket det, vatten, det, mycket Lite zero ja. Äta med lite sked. Lite, lite, ja. Jag vet inte som om det ju hjälper, eller De bara det gör det värre men det känns bättre. <laughs> men jag minns eh, alltså, mina sista veckor, och även show där. Ja. Då åt jag min gröt, så här, man, man preppar en dagen innan bara för att det ska vara så här, overnight. Vet, och så. Ja. Det är så jävla viktigt. Oja. Och så käkar man den på jobbet. Och jag alltså, jag ska inte men jag sitter och käkar den, säg att till typ 70 gram. Och man har gjort stor, du vet, ja, en stor med vatten. Så man sitter där och käkar i typ en halvtimme, 40 minuter. Alltså. Mm. För att jag äter så långsamt för att man njuter. <laughs> då är det dags ja. för nästa sen. Liksom. <laughs> <laughs> ja, alltså, här... ja, alltså, jag åt fan med så lite sked jag kunde för... fram till typ så här, tio veckor efter tävlingen. Ja. Alltså. Här... Skulle det vara så att man är iväg, typ? så att man, man, man reser någonstans. Ja. Och så har man med sin en stor sked bara. Alltså, det kan mm. förstöra så ja, jävla Det förstör hela dagen alltså. <laughs> ja, fy fan. Det förstår jag hela dagen. Mm. Men jag äter fortfarande min gröt men en liten sked. Ja, det är dock, För det jag känns jag bara bättre. men annan andra det är ja. ja. stor. Ja. ja, samma slävas så fort som möjligt bara. Ja. Eh, också gurka. Gurka, mm. den är bra. Den är bra. bra. Kom ihåg när vi åkte till Oslo eller? I bilen. Hade du gurka då? Shit, jag har fan varit åt gurka alltså. <laughs> jag bara satt och på min gurka en timme typ. Som snacks liksom. Ja. Men det nice. var också när man reser på diet. Ja. Man blir så fucking hungrig. Ja, För man bara sitter still och gör inget. Det är ju det, man sitter still och så bara... Alltså Kollar man på klockan, bara, fan är det bara en timme kvar tills man ska käka. Liksom. Och, så, och en ja, timme är långt då också. Jag satt och kollade på klockan, jag bara okej, okay, 49, 50. Okej. Okay. Ja. <laughs> <laughs> varje minut. Liksom. Och så är man ja. oftast med folk som inte är på diet kanske. Ja, ja. du satt och åt en fucking kanelbulle liksom. Ja. <laughs> Nej, gurka är bra. Gurka är bra. Det har jag faktiskt aldrig kört. Faktiskt. Gurkskivor med kanel på. Det är ja, nice. ja. Eller gurkskivor med lite sriracha. Oj, det, joj, joj. Nice. det låter fan inte nice. Nej, jag lovar, det är som sushi typ. <laughs> jo jag gjorde det alltså. Oj, fan inte som sushi alltså. Det är nice alltså. Det är bara för att ja. det är på diet Tycker man alltid gott. Ja lite så alltså. Det, det var bra grej. Ska ja. inte ljuga. Hallå, visst hade vi en eh, liten frågelåda på Instagram? Mm. Ja, jag la ut. Fick du några intressanta frågor? Jag fick många frågor. 20 men, 20 många var ju... Jag vet inte, inte så intressanta. <laughs> men jag gillar att ni har frågat. Det är, det är underbart. Nice. Jag fick skattas. typ 24 frågor. Var alltså. bra, alltså. bra. men ska vi se vad vi har. Vi kan uh, försöka beta av en, i alla fall. Tycker jag. eller två. Ja. Frågelådan öppnas från och med nu. Ja, ni kan prata medan jag kommer på er. Mm -hmm. Vi tar <laughs> en trevlig fråga. Oh, Frågelåda är ändå bra koncept, det är något vi borde köra med. Jo men faktiskt Det är bra avslut. Vi kan köra på stycken snabba. Mm. Mm. Kör. Så först och främst, favorit måltid? Vad har ni för någonting? Ja. Jag vet vad du kommer välja. Uh, just nu är det kebab alltså. Ja. alltså det har varit det varit senaste året. Ja. Men om jag tänker tillbaka från när jag tävlade, det var nog burgare. Mm. Men sen har det blivit så jäkla mycket burgare så man är blir... lite ledsnat på det. Alltså. Lite trött ja. på burgare alltså. uh, Men det var främst burgare uh. som det blev uh, under den tiden jag åt i alla fall. Mm. Sushi är nice alltså. Ja jag tror att det, det beror på vilken fas man är i. Ja. Så här, är det på diet, då vill man ha något flottigt. Ja. Då är det burgare. Ja. Men på off season, då vill man liksom städa upp lite, ja. och då är det sushi. Man vill inte känna sig så jävla fet. Efteråt. Nej, det är, det. <laughs> <laughs> ja, Nej, är ju det. Alltså, då är man ju tillräckligt fet, liksom, så då vill man inte bli fetare. <laughs> Nej, bara. Men italienskt också. Ja, det är gott också. Bra pasta, typ. Det är ju det. Men då vill man även få mycket pasta. Ja. För De kan ofta vara ganska lite. Och det är så här, det är när man fyller på, i alla fall på diet ja. Då vill du vill de ha så mycket som möjligt. För ja, elever. det behöver mest hålla på ordentligt. Alltså. Men där har jag ett tips. Om du går ut och äter med en kompis eller en tjej eller vad som helst. Mm. var sin pasta och dela på en pizza. Som vi gjorde. <laughs> mycket bra. Det var fan <laughs> nice. Alltså. Det var nice. Jag fick en, en fri eftermiddag under dieten. Mm. Ja. Så firade jag och tjejen typ fem år. Och då gick vi till italiensk. Då stod vi eh, tre paster ja. och dela på. Oh. Plus förrätter. Oh, ja, ja, det var är nice. Bra är perfekt alltså. Då mådde du som en kung jag tänka mig. Som en kung. En kung. Alltså, få en fri eftermiddag på det. Från klockan fyra. Oh, shit, så jag är gick som... och la mig vid typ ett. <laughs> ja, men då, då måste man ju vara i form också, men det var ju du också. Så. Ja, det var ju det typ kan man ju inte säga. ge vem som helst. Nej, det var, jag kan jag ha varit då? typ så här, 14 veckor ut kanske. Ja. Du ja. var ju i form tidigt ändå. Ja, jag, jag, då var jag i rätt bra form. Alltså. Ja. Det var nice. <laughs> men eh... En till fråga här. Ja, det är en bra fråga. Det är lite längre fråga blir det ju. Mm. Ditt bästa minne behöver ej vara bodybuilding -relaterat. Mm. Oj. Det här är jättesvårt ju. Ja. Man har ju många minnen. <laughs> Första när man kommer ut var Ginan där och bara hej hej. <laughs> 125 kilo <km, visst. laughs> hej bara, vem fan är du? Bästa alltså jag tror Oj. fan mitt bästa minne är bodybuilding relaterat. Och det måste ändå vara. När jag vann SM alltså. Det minnet har jag tänkt tillbaka på alltså mm. väldigt många gånger och liksom fått rysningar. Jag tror det är hela grejen med att jag hade stor publik där. Ja. Jag vann mina båda klasser. Jag firade med mitt ex som är mm. nu liksom. Så Det liksom hela den grejen. där. Vi kan ju ta det. Äh, bästa minnet relaterat till och mm. icke-relaterat till. Mm. Jag börjar med det, och sen ja. får, ni, så får jag tänka lite. Du då? Bästa minnet relaterat? Relaterat till bodybuilding? Mm. Mm. Oj. Uh... När du kom tvåa till reda. Nej, faktiskt Nej. inte. Alltså. <laughs> alltså, det visste var nice men fan, första platsen hade smakat bättre. Det hade ju, ja. Jag, vet, jag tänker oftast på de här resorna när jag åkte till USA, alltså, den mm. perioden, det var jävligt nice. Alltså. Ja, uh, Rolsium, träningen där. Uh, jag skulle köra 250 knäböj och hade Mike O'Hearn som passade. Det är nice. uh, <laughs> jag frågade Sean Roden innan, om han bara, nej jag har inte tid. <laughs> <laughs> alltså den perioden där, det var nice. Ja, det kan jag, uh, jag träffade Arnold utanför, jag träffade Dexter, Phil. Ja, det var många jag träffade mm. där. Alltså. Det var en nice period alltså. Ja det är klart. Ja jag kan tänka mig. Man mm. var i bra form också. Det är bra. Ja, det var kul. Och ditt då? Typ, förmodligen typ, när jag tränade med Brett och när jag tränade med uh, Derek. Mm. Men också typ mitt fria program för jag hade så jävla bra support. Ja, så det var var så jävla mycket alltså. Ja, det var fan kul. Ja. ja. Det var fan känslan, när man alla bara jublar på varje post. Liksom. Det var coolt. Det skulle jag tänka mig. Ja, typ tre minnen då. <laughs> det är så jävla svårt, för att man har ju så många minnen egentligen. Alltså. Ja, alltså... Om man ser till icke bodybuilding relaterat. Liksom. Ja, och din så här... alltså jag fattar att typ om, typ om man har barn då kanske det är ett bra minne. Mm. Ingen av oss har barn, ingen av oss är gifta. Nej. Det blir svårt att pinpointa. Alltså. Vill du ha barn Richard? Ja verkligen. Alltså. Ja, är Vickan också med på det? vi är båda är ja. rätt sugna på det. Alltså. Typ snart eller? Alltså, vi har sagt kanske inom de närmsta två åren eller nånting. Ja, så inte nice. riktigt nu nu men, nej, men det hade varit kul. Alltså. Ja, vad känner du där? Du är ju ung men man kan ju fortfarande känna om man vill ha barn eller inte. Ja, alltså någon gång. Ja. Men tjejen är lite så här, bara, ja, men jag vill vara en ung mamma. Ja. Nej. <laughs> Nej. för jag själv, så här, jag har nog aldrig haft den, alltså den önskan. Liksom, att jag vill ha barn. Utan jag tror fan jag hade klarat mig utan. Alltså. Jag hade klarat mig utan också. För det är så här, om jag tänker att ja, jo det hade varit nice. Ja. Men om jag tänker på det, om jag inte skulle Jag är inte skittaggad på den här spädbarnsgrejen. <laughs> det är jag inte. Jag vill hoppa till typ att de är sex eller något. När de börjar knata runt, liksom. Ja. dra på lite schyssta kläder, ja. sneakers, springa efter <laughs> farsan. Liksom. Ja. Fem, sex år. Liksom. Det är... ja. den, den perioden. Ja, men, men också typ sjuk. så här, uppfostra en, ett barn till en bra ja. människa. Liksom. Ja. Så... Första pressen. Jo, men det hade varit häftigt. Ja. No. Men också så det jag känner att man har så mycket man vill hinna med. Ja, det är ju det. Säg alltså, att ah, men, okay. så man ska ha barn när man är 30. Ja. Då känner jag att det är bara nio år kvar. Ja. Jag måste fan utnyttja det. Ja. Tänk om jag inte har gjort det jag vill göra när jag är 30. Nej det är det. Fan, jag är 30 liksom. mm. Det två år. Det är många som säger att man ska inte vänta in rätt tillfälle. För det kommer aldrig. Liksom. Nej, det, är ju så. det är bättre att bara köra om man är sugen. Ja. Ja. Man, man vill ju göra så mycket. Liksom. Mm. Ja, men du, du är ändå ung. Fan, du är, det är långt kvar. Mm. Ja. Inte om du frågar tjejen. <laughs> hon bara, typ 25 är <laughs> ja <bara, laughs> Är hon yngre eller äldre? Det är än samma. Ja, då är det tre år kvar. Då. Jag har bara i livet. Alltså. Hon <laughs> vi tar det då. Jag bara, nej. <laughs> Va fan, eh, vad ska ni göra helgen helgen? Det är påsk. Ska ni fira påsk? Nej. <laughs> <laughs> nej, jag ska bara ta det lugnt. Alltså. Jag ska faktiskt iväg på en påskmiddag. Faktiskt. <laughs> ja, nice. Med mm. familjen. eller familjen, nej. nej, jag ska hem till Vickans familj. Ja, nice. påsk där. Ja, det blir trevligt, nice. alltså. Nej. Då kommer ni inte käka några ägg för alltså. Förutom de jag käkar på frukost. Jag är inte så jättemycket för ägg. Nej, nej. nej inte jag heller. Ska vi ta en sista fråga eller? Mm. Vi kör en sista. Dra sista. Vi är nästan uppe i en timme nu. Bra snack alltså. Vi kör en fråga till. Smaken, smakar det bra? Mm. Vilken smakar du? Oh, jag har också ice blue. <laughs> Helt god alltså. Helt god smak. Jag hörde att det kommer en ny smak. Också. Ah, det kommer en ny smak. Vilken färg? Den kanske är grön. Är den grön? Mm. Oh. Kaktus? Nej. Nej. Päron? Äpple? <laughs> <Man> vet. <laughs> vi, kör två, vi kör två snabbare. Okay. Så, vi kör första Shoot. favoritprodukt från SSN som ni har. Mm. Eller vi alla. Slott. Ja, det blir för mig också. Isolat, uh, <laughs> cookie dough. Ja. Ja. Nej, chocolate dream. Nej, jag måste säga chocolate dream ah, för chocolate det är den jag kör liksom varje morgon. Ah, här chocolate här dream är nice. Ja, ja för det explode. är också det som går åt. Mm. Isolate Isolat explode. Ja. Jag har fan gjort av med fem burkar på en månad. Alltså. <laughs> <laughs> Dyr i drift alltså. <laughs> <Dyr> i drift. <laughs> ja. Vi har typ tusen burkar lager det kommer tusen till snart. Ja, det, är bra. Det, är det är lugnt. lugnt. Det är tio, tio veckor för mig. Och sen, eh, om eh, vad, vad, vad tycker vi? Eh, tracka macros? Eller, eh, alltså om man kör macros-schema mm. eller om man kör fast? och Skillnaden liksom. Alltså jag tror om, som, eh, båda funkar ju mm. uppenbarligen. Men jag tror det beror mycket på hur man gör mm. Alltså såhär, bara kolla blint på macros inte kolla någonting på när man väljer för att tracka macros. Mm. Det är ju en sak. Men att tracka macros men ändå hålla sig till bra varor. Jo, Det är ju en... Det är, ju, fan bris, det är ju jättebra. Ja, för Det blir ju jättebra. Liksom, om, man, om man jämför det som du sa, liksom, att man mm. bara kollar blint på, på macros och liksom inte bryr sig mm. om vad man Nej, exakt. Jämfört med om man kör macros men man bryr sig om att det ska vara bra råvaror. Ja. lyckan däremellan kommer så. vara stor skillnad. Kanske inte om, alltså, vem, alltså om du är livsstil och bara ska må bra. Liksom. Ja, Nej, kanske inte. Men om du är atlet, liksom. ja, då du kommer att göra det göra är... skillnad om du byter ut ett ris mot pasta eller mot liksom, godis. Ja, men men var frågan att vi måste välja? Eller? Eh, Nä, ja. Typ, ja, lite det, men också typ så här, skillnaden och liksom vad som ja. kan... För om man ser till mm. macros versus mm. kostschema, mm. Mm. Eh, så är ju här, om man trackar macros så förmodligen så kommer man kanske äta lite mer friare. Ja. Liksom man, man byter ut lite här och var och så. Från dag till dag. Ja. Det som kan ställa problem med det är att eh, säg att du eh, har ändrat typ fyra saker från en dag till en annan. Ja. Och du får lite magproblem en dag. Du ja, har ingen ser. aning om vad det är för någonting. Nej. Jämfört med om du har ett kostschema. Du kanske vill byta ut ris mot pasta. Ja. Men du märker att fan det blir inte bra för magen mage, då vet du Nej. det. Nej, men också typ så här prestation i gymmet. Liksom. Mm. Det kan skilja sig dag till dag om du ändå har haft uh, lite andra val uh, de uh, måltiderna innan träning. Ja, men ett annat. ja för det är väldigt mycket så här, beroende på hur man smälter maten. Typ så här, om det är något man smälter dåligt som bara ligger i kistan skitlänge. Ja. Ja. Jämfört med om man smälter det bra, det kommer ut bra i cellerna och så vidare. Uh. Och också så här, att det blir väldigt svårt eller kan bli svårt att följa liksom sin viktuppgång eller viktnedgång. Mm. För vikten kan ju fluxa ganska mycket från dag till dag. Om du byter ut råvaror till mer volym eller mindre ja, volym eller precis. mer fiber eller mindre fiber. Precis. Så jag, jag skulle rekommendera att eh, om man kan så följ kosten så, så bra du kan. Ja. Om du är atlet liksom. Ja exakt, om man är atlet såklart. Eh, någon, som atlet, någon gång som man Alltså liksom kan ha mm. nytta av tracka macros istället. Det är ju i så fall en po show-period om man har svårt att hålla sig mm. alltså till planen och det skulle underlätta för den. Ja. Uh, för där är det verkligen att endurance är verkligen allting där ja. på den perioden. Så kan man underlätta genom att köra track, alltså macros. Ja, uh, ja men idag byter jag ut kycklingen mot pasta och biff. Liksom. Ja men precis, så kör det istället bara. Så länge man vet vad man gör. Liksom. Mm. Så man inte tänker att det är samma att byta ut eh, bröd mot donuts. <laughs> liksom. <laughs> <laughs> samma kategori. <laughs> Nej, det hade varit nice. Alltså. Råvaran är liksom. viktig alltså. ja, ja det är det verkligen. Ja, är... ja. Så gör så. <laughs> Ska vi runda av på råvara eller? Vi av på råvara. <laughs> ja. Så vad vi nu heter, Soulchat, Pumpchat Pumped Up podcast. Pumpchat. Pumpchat. Ja, det blir bra. Pumpchat signar ut. Det är vi. Bra snack. Bra snack. Ja, bra. Ha det gött. Tio -tio.